vännaren. Det är jag igen, Runar. Jag och Danne som ligger bakom här. Han ska ut på ett litet äventyr idag. Jag ska följa med Danne och besikta kulan på hojen som han har där till Uppsala. Efter det kör vi upp till Sandviken till Monroes och käka lite. Och efter det så åker vi ner mot Hedesunda och åker ut mot campingplatsen där och tar en fin väg för vidare färd emot Ingo Källor där vi tänkte ta en fika. Och därifrån rullar vi hem förbi Julmyra, en fin liten väg förbi en hästgård där som jag åkt ett antal gånger. Så det blir en liten sväng, typ 28 mil ungefär. Så är det, men och ni vet väl att här blir det inga raka vägar, utan det är lite mindre vägar. I början så från Uppsala upp emot Sandviken så blir det väl lite ja, det blir inte E4, men det blir lite rakare väg först. Men sen så snirklar det på lite, så här kommer det bli en fin dag. Ska se temperaturen, solen står som spön i backen. 19 grader. Här kommer det bli fint. Det kommer lite mera snuttar framöver. Ja, då var besiktningen klar. Vi fortsätter norrut och det blir då Sandviken och Monroes som vi ska ta och käka lite lunch där uppe. Ska vi se om vi lyckas framöver få grön våg här. Det brukar kunna fungera om man håller den hastigheten. Nu kan det väl bli ett stopp här eftersom det var grönt redan när jag kom ut. Vi får se. Det gick första i alla fall. Utanför Uppsala här. Jag kommer att tänka på en sak, det är ganska typiskt. Jag tänkte ta med mig våtservetter, hade jag plockat fram där, men sen fanns det med dem till, så jag la undan dem igen. Och nu är det så här att nu hade jag då solvisiret nere, och hade jag inte haft solvisiret nere, ja, bling. Paparazzi-kamera på gång igen. Hade jag inte haft solvisiret nere, då har jag fått ett gult kastmärke mellan ögonen och i pannan. Nu hade jag solvisiret nere, så jag fick inte det. Däremot så fick jag en gul blaffa på solvisiret istället. Och det är ju jättelätt att ta bort om man inte har något vatten eller något sånt där. Tänkte jag skulle ta bort det på bilbesiktningen där, men minnet är bra men jävligt kort. Så det är varit ingen med det. Men hur som helst så man får titta lite vid sidan om och så får jag väl åtgärda det när vi kommer upp till Sandviken. Lite irriterande. Det är precis i ögonlinjen så att säga. Ja, nog om detta. Vi fortsätter. Vi har kört av den där tråkiga vägen nu från Uppsala i alla fall. Så man får se som en transportsträcka. Den här är något bättre, men det kommer att bli mycket, mycket bättre framöver. Ja, jag tror han spelar det, men det ser inte så ut, men jag tror han gör det. Nu kommer vi i alla fall in på en lite roligare väg mot Valbara. Det andra var en typ norrländsk väg som vi var på. En kilometer raka, en sväng och sen en kilometer raka igen. Nu är det lite annorlunda i alla fall. Nu tror jag det blir typ som här ungefär upp till Sandviken. Det blir bra. Ja, då kommer vi fram till Monroes som ligger på höger sida här framme i precis i rondellen. Och då ska vi ta och käka lite hade vi tänkt här.
har lämnat Ingbo källor och åker nu hemåt igen, tänkte jag säga. Närmast ska vi väl komma till vägen vid Julmyra, en liten mysig väg där också. Vi har lämnat källorna i alla fall och det är lite konstigt att se vart vattnet kommer ifrån. Vi gick till en vattensamling till där och tittade, men man ser ju inte att det liksom forsar fram några vatten. Ändå så ska det ju vara 4,3 miljoner liter vatten per dygn som passerar. Jag läste på en skylt, det var 50 liter i sekunden skulle det vara. Visserligen forsar det bort vatten på ett ställe där, men det är ju inga 50 liter i sekunden i alla fall. Ja, fint ställe i alla fall. Det är kristallklart vatten som man ser ända ner till botten och sägs vara 5 meter djup på det djupaste stället där, men man ser ända ner så det är svårt att avgöra. Ja, vi fikade där, äkta kaffe, Skogaholmslimpa och stekt ägg. Apparaten stänger av sig hela tiden. Jag vet inte riktigt hur långt jag hann prata där, men vi tog en fika i alla fall där och vid källorna och vi var inte så hungriga efter Monrose där, alltså vi precis hade lämnat nästan. Men vi fortsätter mot Uppsala i första hand då, och via Julmyra så kör jag lite film där också. Har vi passerat Julmyran så kommer vi ner till den här sjön som jag aldrig kommer ihåg vad den heter. Börjar den faktiskt växa igen, ser jag lite här. Det är näckrosor, vita näckrosor i den. Jag åkte här någon kväll förut när det var alldeles vindstilla, så var det någon som var ute och fiskade. Lugnan ro. Hörde ni? Lugnan ro. Oj, vad stark. Rätt fin väg längs sjön här och Julmyravägen. Ja, när vi ändå är norr om Uppsala så tog jag en sväng in till Ullnakvarnar. Jag för mig att det är sån här meeting med bilar och hojar här på tisdagar. Typ sånt som det är ute i Gottröra, fast på torsdagar. Ser så ut, här står det någon jänkare i alla fall. Så det kan nog vara så. Det blir väl bra att se hur det ser ut. Det var en chansning, men jag tror att chansningen gick hem. Det var många bilar som svängde in här också. Så. Ja, det blir skoj.